Hej! På den här sidan ska du få stifta bekantskap med CSS. Vad CSS är för någonting, vad det har för betydelse i processen att skapa webbsidor. CSS står för Cascading Style Sheet och är formatmallen för själva webbsidan. Om HTML är själva granen, ja, då är CSS dekorationen och glittret. I HTML sätter vi in olika saker. Vi sätter in text, vi sätter in bilder, vi sätter in videoklipp. Men med hjälp av CSS så kan vi styra hur det här ska se ut på din webbsida. Vad ska typsnittet ha för färg? Hur stor ska bilden vara? Vad ska du ha för färg på dina länkar? Det här är alla saker vi kan styra med hjälp av CSS. Vi kommer också bygga layout med hjälp av CSS. Med hjälp av de strukturtaggar vi har från HTML kan vi nu positionera dem med hjälp av CSS så att vi strukturerar dem så att det blir enklare att läsa och ta till oss budskapet på webbsidan. CSS har funnits i flera olika versioner och nu är vi framme med CSS 3. Det är en version som fortfarande håller på att utvecklas och vi får hela tiden nya verktyg att arbeta med som implementeras utav webbläsarna. Så häng med!